Övergödningen är det största problemet i Östersjön. Vi är alla medvetna om algblomningarna som kan vara väldigt intensiva på somrarna och höstarna. Och syrefria bottnar som orsakas, som är en följd av övergödningen. Den största orsaken till övergödningen är att vi har för mycket näringsämnen i havet. Näringsämnen kommer från när det rinner vatten i havet och näringsämnen behövs, men när det finns för mycket så blir det en negativ effekt. Och här är det jordbruket som hämtar mest näringsämnen till Östersjön. Näringsämnen kommer också från samhällen, trots att vi har reningsverk, och från fartygen via avgaser och avloppsvatten. Näringsämnen är bra till en viss mån, men när det finns för mycket så växer algerna för mycket. När de dör och faller till botten så förbrukas det syre, och sen när syre används till slut så kan inga djur och växter leva på botten om vi får syrefria bottnar. Det här påverkar ju också sen arterna, biodiversiteten i Östersjön. Arter lider av att vattnet är grumligt. Och mycket görs inom jordbruket för att göra det mer miljövänligt. Sånt som var och en av oss kan tänka på för att förminska näringstillförseln till havet är att vi ser till att vi har våra avloppssystem i skick, både hemma och på stugorna, sommarstugorna. Vi tvättar inte mattor direkt i havet utan gör det på land, och att man inte kissar i havet.